Under 7 veckor kommer ett experiment att pågå. En vanlig människa ska leva och träna som en elitidrottsman. Hur påverkas man? Och hur bra kan man bli? Under 7 veckor kommer Erik Segerstedt leva som Marcus Hellner i experimentet Mitt liv som Hellner. Alltså på väg till Umeå där jag ska träffa Per Elofsson, skidkungen. Och som ni kanske ser, eller jag vet inte om ni ser det, så är inte jag riktigt i min fysiska toppform just nu. Men Per, han har lovat att han ska hjälpa mig att komma igång med träningen. Det här kommer bli en kanonstart för mitt nya liv. Mitt liv som Hellner. Erik Segerstedt slog igenom i Idol för 5 år sedan och är nu medlem i gruppen EMD. Han jobbar dessutom som programledare för SVT-programmet Rampljuset. Längdskidor har han bara åkt en enda gång, men nu byter han alltså scenen mot skidspåren. Under 7 veckor kommer han att tränas av en av Sveriges främsta längdskidåkare genom tiderna, Per Elofsson. Tjena! Hur är läget? Vad kul att träffa dig. Välkommen, välkommen. Hur är läget? Tack, det är bra. Det är bra. Jag är sjukt taggad alltså. Känner du laddad? Jag är lite rädd. Det är det? Jag är lite rädd för dig. Ja, och lite rädd för den här byggnaden. Men sjukt taggad alltså. Ja, men det som kommer hända här då, det är att vi liksom innan vi ens åker ut i skidspåren och någon form av nollvärde på dig och delvis testa din fysik, hur ser den ut idag och även också göra som en kroppsskanning där man får se hur mycket muskler du har, hur mycket fett du har och hur tät benstommen är. Vad tror du ska gå in? Ja, vi kör. Mm? Erik kommer att genomgå ett flertal tester för att ta reda på var han står fysiskt innan träningen påbörjas. Att börja på Marcus Hellners nivå vore direkt farligt. Tjena, tjena. Där är det dags. Nu är det dags. Börja med att ställa dig på vågen. Är det julskinka nu då? Ja, nu är det julskinka. Elitidrottsmän som Marcus Hellner gör de här testerna regelbundet för att veta exakt aktuell fysisk status. Det första som görs är en så kallad bodyscanning. Har du gjort det här? Ja. Det är som lite, så här, lite ångestladdat varje gång man ska lägga sig på det här och se vad som hänt. Samtidigt är det ju en väldigt bra test just för att se hur det ser ut nu och sen hur det kommer se ut efter ett par månader. Det kommer säkert ha hänt en hel del. Och se förändringen. Ja. Jag är redo att slå på strömmen. 200 volt. Nej, 380. Jävla cool grej där med röntgen alltså. Börjar se hans skelett här nu. Ser det ut? Finns det något där inuti? Ja, ser bra ut. Ett bra råämne. Så är Erik. Så här ser vi ut, grabben. Här har du hullet. 25% kroppsfett. Det är väl relativt normal nivå. Hur är det här om jag får med dig när du var i toppform? Liksom? Ja, de tester som vi gjorde, jag låg väl någonstans mellan 6-10% underutsfett. Då kör vi. Yes. Dra in magen lite. Det här vet jag att jag inte får kolla på för att jag har gjort en gång och svimmat. Mm. När blodet kommer ut. Får kolla på mig istället. Ja. Vad skönt det känns. Då startar så vi får börja gå. Kan bara hålla i. Första testet handlar om lugn intervalllöpning med korta pauser. En rad värden tas och analyseras in i minsta detalj. Derek ju här borta, han mäter ju koncentrationen av mjölksyra i Eriks blod. Och med en ökad belastning kommer också säkert att mjölksyrenivån att stiga successivt. Hjärtfrekvensen. Här kan man se syreupptagningsförmåga. Och här kan man se hur mycket han ventilerar per minut. Så nu i den här belastningen så ventilerar han 50 liter per minut. Och har en ren syreupptagningsförmåga på dryga 2 liter. Så tar jag inte i för fullt heller, utan vi kommer se det här i eftermiddag också när det kommer att göra ett maxtest. Och då kommer de här värdena att stiga ganska radikalt. Förhoppningsvis. Eriks värden ser normala ut, men det är först under maxtestet som de tydliga svaren ges. Ett maxtest är oerhört påfrestande. För att värdena ska bli korrekta krävs det att testpersonen tömmer varenda liten reservdepå av energi som finns i kroppen. Mjölksyran ska vara maximal. Hur gäller det här? Det jävla här är max. Så nu har du ju fått köra en ordentlig uppvärmning här. Ja. Din
mjölksyraträsket, så att nu ska vi köra ett maxtest här. Då har vi en säkerhetsväst på så att du verkligen kan känna att säkert du kan pressa dig maximalt tills du inte orkar stå på benen längre. Ja. Och sen varje minut så kommer hastigheten att öka 1 kilometer i timmen. Nu kör vi! Ja. Nu är det allvar. Kom igen nu. Då ökar farten. Då ökar farten. Nu är det bara fokus hela vägen här. Ska kroppen få smaka. Det är bra Erik, kom igen nu. Då ökar farten. Riktigt fina värden. Nu biter vi. Kom igen nu. Ge oss inte. En lutning till klarar du. Kom igen nu. Biter vi sista biten här. Spring så länge du orkar bara. Kom igen. Ja, bra. Kom igen nu. Kom igen. Jobba, jobba, jobba. Sista biten nu. Kom igen. Ja. 10 sekunder till. Kom igen. Härligt. Kom igen. Nu börjar det bli tunga steg. Det känns som du måste ge det. Kom igen. Kan du hoppa av? Så. Bra, bra, bra. Bra jobbat. Så. Härligt Erik, grymt kört. Riktigt, riktigt bra. Ja, ett perfekt match. Härligt. Riktigt bra. Bra, riktigt bra. Härligt. Ja, bra. Smakar i min hals. Som att jag har tagit. En liten sug där. Ja, riktigt bra. Riktigt faktiskt. Fan, du har ju förutsättningar för det här. Ja, men allvarligt. Är det så? Ja, visst. Det är som att i huvudet så kan man köra en liten stund till liksom. Det är sjukt när... Det är inte så ofta man tar ut sig så mycket så att huvudet inte bestämmer längre. Utan att det är benen som inte klarar det liksom. Så jag märkte själv när det börjar dunsa mer och mer liksom. Tunga steg. Nej, det här kommer kännas skönt ikväll. Här har vi den här röda kurvan som då är syreupptagningen och den blåa kurvan är koldioxidproduktion och hur mycket koldioxid har gett av det, så är den gröna kurvan som är pulsen. Den här kommer en brytpunkt när koldioxidproduktionen överskrider syreupptaget och då börjar det bli lite jobbigt. Mm. Många människor som är otränade, de slutar ju springa där ungefär för att det blir så jobbigt. Men någonstans har du ju en liten tjurskalle, därför att du har orkat jobba ända hit bort så att du har legat på en platå här, maximal syreupptagning i nästan 2 minuter. Mm. Och det är riktigt bra. Det är inte många som orkar göra det. Trots att Erik inte tränat regelbundet på flera år är hans testresultat något över medel, vilket ger en stabil bas att bygga vidare på. Per Elofsson kommer att sätta ihop ett träningsschema för Erik som bygger på hans resultat. Det här är faktiskt avskrivet från Marcus Hellners egen träningsbok. Ja. Och här kan man ju se att han ligger någonstans mellan 3 och 5 timmar varje dag, vilket är väldigt mycket. Det här är en typisk vecka under uppbyggnadsperioden under sommaren. Alltså hur orkar Karl? Det är ju helt sanslöst mycket träning alltså. Och det är exakt det här som jag ska göra. Jag tror nästan inte du skulle kunna genomföra en sån här vecka dagsläge, utan vi måste anpassa den här nivån efter din fysiska status idag. Mm. Det kommer att bli en rejäl utmaning och det vi bör göra nu är egentligen att dra ut i skidspåret och känna lite vart det står i dagsläget. Mm. Absolut, mm. Det gör vi. Kör! Gött. Shit, nu är det verkligen dags alltså. Under de 7 veckor som experimentet pågår kommer Erik att få kostråd, mental coachning och han kommer att träna både uthållighet och styrka. Men framförallt kommer han att lägga mycket tid i skidspåren och lära sig tekniken för såväl fristil som klassisk åkning. Får man först att titta på vanlig stakning, då står man egentligen bara och hugger rakt upp och ner. Ja. Det är ju oftast när det går väldigt lätt då, går ganska fort. Däremot när det ser ut så här lite flakt upp så vill man gärna använda med benen också lite grann. Så trycker man till med benet på annat stavtag. Och sist av allt är ju diagonal då. Ja. Och tycker då flyttar vi oss lite längre upp på backen här så det blir lite brantare så det blir lite mer naturligt att åka. Just i diagonalen då. Just när man... Shit vad det går fort alltså. Ta en vända lite fram och tillbaka och kör på och testa på lite grann. Så tycker jag att kör stakning neröver. Ja. Och på vägen hem då kör du stakning med frånskjut. Off he goes.
Det är bra, Erik. Så ja. Högerfoten känns ganska naturlig att trycka ifrån mig, men vänsterfoten är som att jag inte litar på den riktigt. Ja, men det kommer. Det är svårt alltså. Det är mycket svårare än vad det ser ut liksom. Det ser så jäkla naturligt ut när Per åker. Det blir ju... Men det här ska vi lära oss. Alltså jag är lite imponerad faktiskt. Att om man tänker sig att det är andra gången han överhuvudtaget står på par skidor. Och jag har sett många motionärer som överhuvudtaget aldrig fixar stakning med frånskjut. Och han gör det ändå. Han får i alla fall till någon form av rörelse. Och framförallt tycker jag att diagonalen här är för backat. Det finns potential. Jag tror att han kan lära sig det här ganska fort. Du går diagonalen lite grann, så ja. Precis. Jag kommer igen! Till lätt ut när du trippar fram så där. Ja. Ja, men nu har du fått prova på lite av de olika momenten. Jag tror att det är bra att vi försöker nöta in det här lite grann, så ta en sväng på spåret och helt enkelt få lite tid och nöta in det här och känna att det börjar funka. Yes, vi gör det. Ju brantare backen blir, då kortar man ner stegen lite grann. Ja. Och sen när det börjar plana ut kan man börja glida ut mer och mer på varje skär, mer och mer varje steg. Kan du prova att glida ut lite mer här? Så ja. Bra. Bra, Erik. Hur känns det? Helt yr alltså. Shit, det tryck över bröstet. Det tar lite tid. Ja. Man får försöka ge det tid också. Ja. Det är en ganska tuff utmaning du har ställt inför. Och kan det går att krävas att man räknar ett tjurskalle också. Ja. Ja, vi kör på lite. Ja, det känns säkert. Ja, då skulle jag gärna vilja komma in i en varm stuga nu. Ja. Varje vecka kommer Erik att avsluta med att köra en testslinga på tid. Slingan är 1,6 kilometer och syftet med det regelbundna testet är att få en indikation på hur han utvecklas. Ja, första gången i testslingan. Inget att vänta på, det är bara att köra. Pulsklockan pep hela tiden. Alldeles för hög puls. Men det gör inget. Den här tiden ska jag bräcka. Nästa vecka inleds Eriks träning på riktigt. Och han kommer dessutom få kostråd från skidentusiasten och tv-kocken Niklas Ekstedt.